Det var inte ofta man hörde popmusik i Aktuellt på 1960-talet. Men den här kvällen, i början av augusti 1969, gör man ett undantag. Den korta bandsnutten kan nämligen lösa mordet på 19-åriga studentskan Jeanette Johansson från Järna. I början var det som vilket försvinnande som helst. En ung kvinna saknades efter en studentfest. Men efterhand skulle fallet dra till sig allt större intresse och med nyhetstorkan blev det snart 1969 års stora följetong. Flickan lämnade Södertälje centrum vid 2:30 natten till i lördags. Ett 20-tal poliser och 3 hundar har idag letat igenom terrängen bredvid de vägar som flickan kan ha tagit. Man har också letat längs en tredje väg mellan Södertälje och Järna, den som går över Tveta berg. Och även en fjärde möjlighet har undersökts, nämligen järnvägen mellan Järna och Södertälje. Tipsen väller in och polisen får rapporter om att Jeanette sätts på ett stort antal platser. Men det hetaste tipset kommer från en taxichaufför. Sedan taxichauffören berättat att han 2:30 natten till i lördags skjutsat en flicka från Södertälje central till den här vägkorsningen vid Järna kyrka, bara 500 meter från Jeanette Johanssons hem, koncentrerade Södertäljepolisen idag spaningarna till Järna samhälle och till de närmaste omgivningarna kring samhället. Allt tyder på att det är riktigt som drottchauffören säger, att det är henne han har skjutsat hit och släppt av just här där vi står. Polisen har idag arbetat med operation dörrknackning i husen längs vägen från Järna kyrka och till Jeanette Johanssons hem. Men man har inte hittat någon som sett den försvunna flickan på natten. Även om taxichaufförens uppgift verkar riktig så finns andra iakttagelser som pekar bort från Järna. 3 vittnesuppgifter om att en vandrande flicka setts natten till lördag i stadsdelen Saltskog i Södertälje förbryllar. De 3 vittnena har pekat ut platser ute efter Saltskogsbacken som leder mot Järna. Om denna uppgift skulle vara rätt så skulle datum för taxiresan inte vara riktigt. Det visar sig att taxiresan skett en dag tidigare och inte har med Jeanette att göra. Samtidigt kommer nya tips och temperaturen i utredningen stiger. Vi har fått spaningsuppslag som gör att vi tyckte att det var någonting som pekade mot att flickan kunde ha gått Tveta bergsvägen när hon på natten till lördagen den 14 gick hem. Ett 30-tal poliser, helikoptrar, hundpatruller, värnpliktiga och frivilliga deltar i sökandet efter den försvunna flickan. Och ett ord blev allt vanligare i medierna den här sommaren. Skallgång. Om det hittas någonting, antingen flickan eller något utav hennes tillhörigheter, jag ska visa foton här sedan, så ska det omedelbart ropas halt. Men det är ett absolut villkor att ingen av er då springer dit av nyfikenhet. Skallgångskedjan delades upp i 2 avdelningar och man gick med 50 man på båda sidor om Tveta bergsvägen. Med 5 meters lucka mellan mannarna betydde det att man kammade igenom 250 meter breda avsnitt av terrängen på båda sidor om vägen. Men skallgången som pågick från 8 i morse till 3 på eftermiddagen gav inte något resultat. De heta sommardagarna passerar och sökområdet breddas, liksom metoderna. En så kallad fjärrskådare var också ute för att hjälpa polisen. Han påstod sig kunna se den plats där flickan befanns och gav sig ut att spåra i terrängen på egen hand. Men även hans spaningar blev resultatlösa. Brottsplatsundersökningen avslutades ikväll och enligt det preliminära resultatet så har man hittat blod i ett område mellan fyndplatsen och Tveta bergsvägen. Och i detta område där alltså mordet kan ha ägt rum har man också hittat en sten som förmodligen är mordvapnet. Den ska nu undersökas av rättstekniker. Det troliga scenariot är att mördaren träffat på Jeanette på vägen och fört henne upp i skogen där han sen dödat henne. Han släpade sen iväg henne längre in i skogen där han gömde henne under mossa, gräs och kvistar. 500 tips har spaningsledningen fått in och mellan 50 och 100 personer har man kollat upp när det gäller vad de gjort natten till lördagen den 14 juni. Det gäller framförallt interner på permission, personer som tidigare varit inblandade i våldsbrott och personer som pekats ut av tipsgivare. Men allt detta arbete har inte gett något resultat. Utredningen svällde, men den organiserades på ett så modernt sätt att till och med journalisterna blev imponerade. Det här är ingen datamaskin men faktiskt inte långt ifrån.
I det här registret är hela fallet Jeanette Johansson registrerat på små remsor. Alla ledtrådar, uppslag, alla namn, vittnen, tipslämnare, misstänkta, alla föremål, allt rubricerat i bokstavsordning. Det ligger alltså en enorm arbetsinsats bakom jakten på en gärningsman. Men står man idag, en månad efter det att flickan hittades, närmare en lösning på gåtan? Nej, det kan jag inte säga att vi gör. Vi har fortfarande mycket arbetsmaterial att gå igenom och jag kan inte säga något definitivt förrän vi har arbetat igenom det. Ett fynd från mordplatsen ville man först inte offentliggöra, men när man inte kom någon vart bestämde man sig för att visa upp det också. Det är den här biten av ett tonband, alltså en bandspelartejp som polisen nu visar upp. Den hittades på den annars välstädade brottsplatsen vid finkamningen av området efter att flickan återfunnits. På bandet finns två avsnitt popmusik inspelade, vardera cirka 10 sekunder. Det är dels en bit från en grammofonskiva med orkestern The Hollies. Melodin heter I've Got a Way of My Own och är baksidan på Hollies singelskiva If I Needed Someone från 1965. Vi kan ju inte med säkerhet säga om det här tonbandet tillhör gärningsmannen. Men det utesluter inte att gärningsmannen kan ha tappat bandet alltså? Nej, det utesluter vi inte. Men inte heller detta gav några avgörande tips. Mordutredarna i Södertälje fick gå tillbaka till sina obearbetade uppslag och hoppas på ett genombrott. Men det skulle dröja. I mitten av 70-talet kunde man gripa en person som erkände att han mördat Jeanette. En rad indicier pekade också mot mannen, men eftersom det inte gick att binda honom tekniskt till mordet så släppte åklagaren honom. Bland mordutredarna i Södertälje var man nog ganska övertygad om att man hade funnit rätt person. Någon alternativ gärningsman fick man aldrig fram. Fallet är därför formellt ouppklarat och preskriberades 1994.